betydligt tidigare start i banan. Ja. 3 minuter. Nu är ju banan redan uppkörd. Sen såklart så slits den ju fortfarande, så jag hoppas att det blir lite bättre. Sen kanske också lite bättre med dammet också, att man inte tar in på förarna runt omkring, utan att man åker mer jämnt med. Du var inte jättenöjd med gårdagen, men ändå 3 av satte. Ja, det var okej. Okay. Sen så jag kör ju som sagt inte alla juniorer i juniorklassen, eftersom vi så kör i trofej, så att jag kollar inte så mycket på det där, men ändå något positivt att jag var 3 där och slog någon ifrån liksom Enduro GP-serien. Så får se det positiva och försöka idag igen. Tack! Ja, jajamän. Jag vet inte vad det kan vara, men det låter som den typ inte får någon soppa. Det är bara, den bara dör liksom på... Jag vet inte vad. Tappade lite här på testet eller? Ja, jag såg inte vad han åkte på tid, men de bakom åkte i kappan så tappade han. Så får hoppas att det är något större problem att han kan lösa det i servicen. Har du kvar? Ja. Bra. Sen är det på. Norbin. Vi var lite ledsna när vi stod här igår. Såg vi ingen tid på sträcka 1 och fan, maskinfel första dagen. Liksom. Det var surt. Men nu hejar vi på det som är kvar. Ja. Är ni här hela veckan eller? Hela veckan. Gött. Vad brukar man säga? Vad ska sleven vara om inte i grytan? Thank you.
du är nia. Ja. Nöjd med det? Ja, men det är hyfsat. Jag var lite sämre på det här igår och tog det lite lugnare nu. Kunde hålla kvar krafterna lite mer hela vägen, så att... Nej, men det är jag nöjd med. Ja, bra. Om jag såg som körde den här kurvan så tror jag du var snabbast. Ja, okej, ja. Ja, det är bra. Because the first stroke have the filter inside, the two strokes don't have the filter. You understand me? Yeah. Look, now it's, I come to the time check. You want to change the carburetor? No, it works now, so. It works? Yeah. I think it was something shit inside the fuel tank. Yeah, did we put a smaller jet inside? Because it runs like shit still. Yeah, but then I put the small one again in a time check. Put the small one again. So from here like this. But look at the fuel tank. You need the filter. Yeah, but put the fuel inside like this because the tank they use so much. Ja, han har problem med förgasaren, något strul, vet inte vad det är riktigt. Men jättebra tid. Han gick bättre nu, sa han. Han trodde det hade varit något skit i, men vet inte. Vi får avvakta under dagen. Han kommer inte göra någonting i nästa service, eller? Har ingen aning. Det beror på hur mycket tid han har. Servicestopp 2, ja. Är det någon som ska göra något speciellt? Ja, Max har ju lite problem med en förgasare som de ska ta hand om. Nu verkar den gå bra på prov 2, så att vi tror att problemet är avhjälpt. Det är vad vi vet just nu. Men det är förberett för att byta förgasare eller ja, någonting. Och idag är alla killar inne samtidigt? Ja, nästan. 5 stycken kommer vara inne samtidigt. Eftersom Micke servar med Husqvarna själv, så alla 5 kommer vara inne, de andra 5 kommer vara inne samtidigt. Och sen så är det lite väntat. Ungefär en timme till tjejerna kommer. Sen kör vi igång med dem. Nej, aldrig. 14 minuter, typ. Jag lägger på rätt bra på transporten. De är så långtråkiga för väl att komma fram och vila lite. Vad har du gjort med hojen? Nej, inget speciellt. Ja. Lufta gaffeln, smör kedjan. Det är det jag behövde göra nu. Behövde klistra på en nummerlapp igen. Jag tappade ena sidokåpan igår. Ja. Inget mer. Det är ju väldigt snällt race än så länge, som sliter inte så mycket på materialet. Bytte luftfilter. Det är bra, ni grejer.
Koko finns inte, Max, vattenmelon. Macka. Ja, precis. Det var lite förgasarproblem här då. Han tappar ju mycket då på första. Men vi tror vi har hittat problemet, och det är nog att antingen har varit skit eller också en liten vattendroppe i förgasaren. Men på tvåan nu så gick det ju bra. Så, ja. Vad gjorde han nu då? Han bytte, han bytte munstycke. Gick lite för tungt tror jag. Så han har fått det lite fetare och även gjort ett filterbyte här. Ja, det var det han har gjort. Och du får serva med lite mat. Ja, jag får serva med mat och så ta skiten kan man säga. Det är alltså, så fort han är arg då ska jag vara i närheten. För jag är filtret. Det är min uppgift. Inga kommentarer. Ja, men du, det är hojen som strullar i början av den, eller? Ja, tyvärr. Någonting måste ha dratt igenom grus in i munstycken eller någonting igår. Den gick hur fint som helst ut på transporten det första provet. Inga problem. Och sen typ direkt i första böjen så börjar hojen reagera som att han inte får någon soppa. Så jag tänkte först att jag hade glömt att sätta på bensinkranen och att jag körde soppatorsk. Men den var på allting och kolla choken samtidigt som jag körde. Men det var inget så. Men den var så hela provet och hela transporten efter. Sen hade jag särförgasaren i första servicen och... Sen har jag bestigat om och lite sådär under dagen, så nu går de bättre. Men jag vet inte. Vad tror du att du tappade första testet på? Ja, ingen, jag har inte kollat några tider eller någonting, så... Du förbättrade ju från igår med några placeringar, men... Fast 30 sekunder till så är du uppe och nosar på 10. Ja. Ja, det är ju någon form av tröst, men det som känns surt är att... Planen med dem var ju typ att kanske kunna köra upp sig lite mer i startlistan och få en bättre placering. Men nu som sagt så fick jag ju ingenting för det jag gjorde idag oavsett, så det är lite kass. Det känns som runt mig så börjar vallarna brista och liksom det, man driver ut jäkligt långt. Så det hade varit gött att komma upp lite mer i listan, men får se om jag kan. Har lite nytta av att starta längre bak på några prov imorgon istället kanske. Nu är jag ju runt 20-25. Vi får se. Efter ettan då så kommer du till, ja då fixar du lite på servicen där. Sen kommer du till tvåan och där gör du ju inte någon sträcka. Ja, tvåan var bra för det var ett, två ställen kanske på hela provet som vallen hade brustit.
resterande delar var det så mjukt och så mycket gräs så att det fanns det spår att gå i. Så det kunde jag bara flyta med. Och sen så var jag väl sjukt arg också eftersom det hade strulat. Så jag åkte bara på... Jag åkte lite på ilska också. Ja, det också. Jag hade kört som ett svin till på transporten innan. Och hade 20 minuter bara för att kunna mäcka så mycket det gick. Så jag hade väl nästan prov pace i 45 minuter. Men ja, så jag får ta nya tag imorgon. Ja, imorgon är det ny bana, liksom nya specialprov. Skiljer de sig någonting i karaktär generellt som ni har kört idag? Nej, jag skulle säga de är ganska lika. Ett av proven är ju det vi har kört som första prov. Det åker vi som sista prov. Sen har vi ju imorgon en långenduro som om jag inte minns fel. Och den är ju väl lite annorlunda. Mer sten och mer teknisk. Och där tror jag det kommer liksom skilja mycket tid. Så. Ja, det var den som var i. Exakt. Mycket utför och sådär. Så. Om man kan ladda upp till den och få till den riktigt bra så tror jag man kan ta mycket tid där. Så satsa på det imorgon. Gör det. Tack. Bra kört, ja.